god morgon elefanter. Ja, vad jävlar de har trumpetat på morgon. Det är inte vad de gör riktigt. Så är det. Här har vi elefanter. Som grannar. Det är nere bland träden där. Så det är inte så... Ah, fan, så där ska det låta. Så där är det. Där är elefanterna. Jag tror att de matar dem, eller ja, det är väl någonting. Så då brukar det vara lite liv i luckan. Så är det. I Yomken Beach, där har vi elefanter. Jajamensan.